Olsun draft'ı geç bak der. Yemin boyu mu? Nereye inna? Hayır. B. Vägen till höger får dig nog här uppe. Nej, den är lagt där. Du hörde den? Ja, den är. Jag är inne på badet. Vi är på badet. Ja, vi är på badet. One friendly remaining. In i trappen. In i trappen. The striker. Gona. Striker går upp till B. Kamera? Ja, Nona här. Löper in. Här kameran. På kamera. På kamera. Min på. Vet du hur Nona har absolut ingenting. Oh. Vi har dronen de såg ut. Ja, dronen? Ja, där nere. På det andra rummet. Woo! Strong! Let's go! Ace! That's why you have